attackera Malmö. Åhléns finns där inne i straffområdet, titta. Oj, oj, oj! Den valde träffen från Nalic är inget fel på. Och det är 5-0. Hoppas alla såg den på Malmö IP. Den där träffen. Kolla här. Där ja. I matchminut 49 genom Malmö FF 5-0 genom nummer 22 Adi Nalic. Ja, hade väl klart som drömmål i första, så är det här drömmålet i andra och kanske lite vassare dessutom.